taggad! Jag också! Okej, du får 3 danskonster, Bingo. Sen räcker det. Okej! Grön hund, kom nu. Bingo, musik! Ska mamma få göra sin danskonst? Ja. Okej, jag gör det! Danskonst! Fort, vi drar, ungar! Vi känner inte henne! Billy! Woo, snyggt där, Chili! God morgon, Wendy! Det där var så roligt! Takterna sitter i, gumman. Snart är det du. Louis, nästa dansgång bestämmer jag när det ska vara. Okej? Okay? Inte du. Okej! Okay. Tänker du använda din danskonst här inne, Bingo? Nej, jag vill spara den till ett speciellt ställe. Dessutom är det ingen musik här. Louis, vill du ha flingor? Ja, det är klart du vill ha flingor. Flingor väger! Va? Jag sa flingor väger! Vad är det som händer? De här flingorna väger ju flera ton! De måste ha mycket fiber! Jag pallar inte. Väger! Vad är det som händer? Va? Vad märkligt! Oj, vad den väger! Mamma, måste jag verkligen borsta tänderna? Ja. Okej. Louis, vad har du gjort av inbjudningskortet? Jag behöver adressen. Och där är den. Då ska jag bara ta upp den. Tåget ankommer! Nästa station! Förskolan Gås, mamman! Tack så mycket! Tåget avgår! Åh, hej på dig, Poppy! Du kom precis i tid för sagoläsningen. Sagoläsning! Okej, då kommer jag hämta dig efter jobbet. Ge mamma en kram. Och den musen bodde i ett mycket speciellt hus. Tåget stannar! En dag, när tåget musen avgår, dominerade. Är du hungrig, lilla isbjörnen? Oj! Nästa station, veterinären! Tack så mycket. God morgon, Denise. God morgon, Dr. Glenda. Vi har en hel del att ta itu med idag. En sjuk tiger och 6 sjuka skunkar. Det är svårt att säga. Oj, och en väldigt tjurig isbjörn. Jaså, man behöver bara kittla den här. Kolla. Gilly, gilly, gilly. Ser du? Vad skulle vi göra utan dig, Glenda? Jag tänker inte leka kittelkrabbor. Ja, vad då? För jag avskyr kittelkrabbor. Varför? För att ni är kittelkrabbor. Ja, men det är det som är roligt. Roligt för er kanske, men inte för mig. Okej, Bingo. Det här kommer kräva en ordentlig snälla min. Ja, ordentlig. Vi viker ner våra öron. Och jag kommer behöva se tårar. Mycket bra. Och du håller i de här. Okej, nu kör vi. Vad vill ni nu då? Varför leker du aldrig med oss? Va? Du är alltid på jobbet. Jag är aldrig på jobbet. Det är som att du inte ens älskar oss. Nej, ni måste skoja nu, va? Hur kan du älska dina egna barn? Ja, men för 17 gubbar. Okej då. Hurra! Imponerande. Tog jag med mig en gräsklippare. Och jag tänker klippa ner hela den där taggmuskeln. Klipp, klipp, klipp. Men åh! Bra där, Bingo. Okej, då klättrar vi ner genom en hemlig tunnel till vårt underjordiska högkvarter. Som också har en hängmatta. Men då klättrar vi också ner i tunneln. Det går inte. Den är täckt av en lucka som är låst. Men då tar jag en yxa och hugger ett hål i den. Den är gjord av metall. Yxan går sönder. Vad kan hugga genom metall? Diamant. Billy, hjälp dem inte! Förlåt! Vi använder en diamantyxa och hugger igenom luckan. Hurra! Fort! Dags att dra! Vi hoppar in i bilen. Ja, men en cool bil. Vi kör, vi kör, vi kör! Bluey, vi hoppar in i drömhusbilen. Just det! I vad för något? Drömhusbilen. Det är som ett stort drömhus på hjul. Ja, den har 11 hamburgarkiosker och 20 sovrum och 40 toaletter. Vi tar den här vägen till köket. Nej, vi klättrar över sofforna.
Men det är en omväg. Och? Vi hinner inte. Jag måste ge det här brevet till mamma nu. Men soffvägen är roligare. Och du måste hålla med mig, minns du väl? Men vi kan väl göra så att jag håller med mig och du håller med dig. Okej. Då ses vi i köket. Åh nej, jag är fast. Jag också. Kolla, en lavabåt. Men hur ska vi ta oss till den? Jag vet. Vi lyckades! Revare behöver tydligen cyklar. Vi kanske bara ska ta och hålla med varann om allting. Okej. Och bingo! Det här är det bästa sättet att ta sig fram på lava. Håller du inte med? Jo, jag håller med dig. Hej pappa. Hej Chloe. Vad läser du? Jo, jag läser fakta om bläckfiskar. Jaså, varför det? För att jag tänkte det kunde hjälpa mig att leka din bläckfisklek bättre. Jaså? Tydligen är bläckfiskar faktiskt ganska smarta. Är de? Och du hade rätt. De samlar faktiskt på skatter. Titta! De samlar på föremål som kan förstärka deras bon. Oh, wow! Så förlåt för att jag sa att du hade fel. Och förlåt att jag sa att Blues pappa är roligare än du. Det är helt lugnt. Han är nog det. Men du är också rolig. Du är det. Det är bara att varje gång jag sa något så sa du. Nej, men bläckfiskar kan inte det. Gjorde jag det? Ja! Ja, det var ju lustigt, för jag tycker att varje gång jag sa något så sa du nej, bläckfiskar kan inte det. Oj, men vad tror du om den här regeln? Ingen får lov att säga nej, men bläckfiskar kan inte det. Okej, vad ska vi säga istället? Vi kan kanske säga ja, den här bläckfiskaren kan det. Ja, men på bläckfiskspråk låter det mer så här. Bingo! Bluey! Kom tillbaka! Var är de? Jag kan inte hitta dem någonstans. Ah, de kanske är på nedervåningen. Jag hör honom inte. Vi fryser honom för säkerhets skull. Ge mig telefonen nu. Nej, jag vill ju frysa honom. Du har frysit honom varenda gång. Bingo, sluta nu! Sluta! Ta den! Ni få en trattar och upptagna med att bråka! Frys! Frys, frys, frys! Strunt samma, tar henne sen. Se man på, vilken gullig liten trädgårdstomte! Här passade en kanon! Vänta lite här, den har små tuschfläckar på fingrarna. Säkert från något busstreck! Titta, mamma! Men, snygg strategi, ballongproffsen. Jag är en hålden uppexpert. Japp, men det är inte lika kul nu. Kan du göra det svårt igen, mamma? Ledsen, gumman. Jag har händerna fulla. God morgon allihopa! Jag sa god morgon allihop! Vad händer, festprisar? Pappa, vi leker hålden uppe. Kan du göra det svårare? Min morgontidning. Pappa! Bingo, hjälp mig! Jag kan inte, jag är en morgontidning! Du vet vem är i farten nu igen? Och kolla! Wow! Nej, kolla där! Blue, hjälp mig! Jag ska rädda dig, Bingo! Släpp henne! Alltså, vill du också läsa tidningen, Blue? Okej, men läs inte sudoket bara. Kolla! Nypressad apelsinjuice! Tackar! Nej! Dutt! Bingo. Kära barn, växer så mycket. Okej, vi kör. Ja! Det här är kul. Jag sa ju det. Du kan inte ta oss i krokodilen. Jag kan inte hoppa så där långt. Kolla mina små ben. Men bara den här gången. Kanske du har krokodilsäkra skor? Kokos. Just det. Förlåt. Men hur ska Snickers kunna ta sig över? Jag vet nog. Kom här, Kokos. Hoppa upp på mina axlar. Hej, Snickers! Ja, vi klarar det! Bra idé, Bluey. Ha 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 ha
Kolla, det här krypet ut som fågelsbildning. Ding, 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 brutt, brutt, brutt. Lägg i ett mynt för asgrymma priser. Kaching! Den här maskinen tar inte emot låtsats mynt. Skaffa er ett jobb och tjäna riktiga pengar. Mamma, kan vi få några riktiga mynt? Jag sa, skaffa er ett jobb. Ja, alltså, om ni ungar bäddar mammas och pappas säng så kan ni få en slant. Åh, oh, kom nu, Bingo. Jag har koll på dig, magiska klon. Varsågoda, en slant. Kaching. Ding, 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 ding. Ni har en chans. Lycka till. Åh, oh, jag vill ha det finis. Ja. Oh. Oj. Okej. Okay.